Bra, Jörgen! Bra! Det här är bra. Det är stort. Fisk, kom igen nu Jörgen! Fan, det tar upp bara! Bra Jörgen! Den är jättestor! Ja. Det är jättestor! 250 meter liten! Kom igen nu Jörgen! Han är 50 meter ner. Det här är den största jävla fisken. Någonsin har tagit på mitt segel och mitt jävla liv. Försöka raka armar också. Improviserar vi. Stoppa. Han sticker. Vilken jävla fisk! Nu kommer han. Nu. Det är bra. Och sen så ska vi göra i ordning här. Den landar. Bra det Jörgen. Fitt fisk! Hejdå! Hur många meter tog du på honom? 10? Vad var han 15? Kom igen. Han bara går. Nu tar vi på. Bra! Det är för 50 meter.
kramp i guddrön. Och så ner. Det var det. Och så. Ah, jag ser. Jörgen. Ja! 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 Ja!